Här är jag. Jag är äcklig. Jag har ont. Jag rör mig knappt. Känner knappt. Känn på mig. Mina ben. Mitt kött och blod och egen vilja som vill dig. Jag vill dig. Vill du känna på mina ben? Vill du känna på mitt kött? Mina skamfläckar och fula pest. Mina hallux valgus. Mitt blod och kött och hud och corpus meum. Hä? Mitt svalg. Mina kariesbitna tänder. Känn på mig. Min hud. Mina muskler. Hä? Mina biceps och triceps och erector spinae. Mina gluteus maximus. Mina hamstrings, min pectoralis major, min tunga. Dina vita tänder. Byt mig. Jag väntar. Drömmer om dina händer på mina ögonlock. När du viskar sprakar det blöta i din mun. Du är min gris. Jag är din dirty dancer. Jag drömmer om att kremeras. Du betraktar från avstånd. Du vill känna. Jag känner dig. Känn på mig. Känn. Känn nu. Det här är du. Du har törst. Och oroar dig för hårbortfall. Du bär på rädsla. Förakt. Du vattnar. När dina trasor och torkar ditt golv och skrubbar skiten från balkongen. Jag har ingen balkong. Jag känner avundsjuka. Känn på mig. Du sover i en källare och går runt på ICA utan att ha pengar att handla för. Jag känner medlidande. Känn på mig. Du kryper ner under en presenning. Kondensen säger ingenting, men dina ögon gör det. Och om 4 år kommer vi ha helt olika minnen från den här tiden. Den här platsen. Vår kropp av solen och gräset och musklerna och benen. Av bristerna och pulsen och av rösten som bönar. Känn på mig. Thank you.